Vad säger du? Hej! Sitter du fast i stolen, va? Ja. Annars hade du kunnat visa dig vad du kan. Att du piggare. Ja. Vad gör du? Sen 2003 har företaget stor och medverkat i tv-reklam i 20 år. Men nu vill företaget inte förknippas med Boots. Sen tidigare har Tillverkningsföretaget blockföretaget kontaktat med Tiger Woods ska minska eller kanske helt upphöra. Även Gillette uppger att Woods